Hej och välkommen till dagens video! Idag ska vi titta på hur man ritar en realistisk skalle. Det jag tänkte börja prata om är dock hur det gått till när jag lärde mig det här. För Det är nämligen en metod som du kan använda oavsett vad det är du vill lära dig att rita. Och Det är liksom ingen magi bakom detta utan det är en genomtänkt liksom, formel för att göra det här och den är i några steg. Det jag gjorde helt enkelt när jag skulle lära mig att rita den här skallen då, var att det första jag gjorde var att titta på bilder av skallar. Jag tittade på flera olika bilder. Och sen eh, efter att jag hade valt ut en bild som jag tyckte var snygg nog att börja jobba med så ritade jag av den. Och jag satt en ganska bra stund med det här då och satt och ritade av så noggrant jag kunde och det blev liksom kanske inte så bra som jag ville. Och därför gjorde jag en bild till där jag ritade av skallen en gång till. Så att det första och viktigaste är Nu vill jag lära dig att rita någonting från fantasin. Alltså kunna rita från huvudet. Är att Är Först rita av eh, Där du vill kunna rita. Till exempel en skalle i det fall. fallet då. Eh, Och sen så När du har ritat av den ett par gånger så testar du utan bilden och rita så som du minns. Eh, och sen så ritar du av den igen. Och sen testar du igen att rita från huvudet tills du liksom blir nöjd. Och det jag gjorde sen då var att jag eh, började försöka dela upp skallen i olika delar i eh, bollar och streck och sådär så att jag skulle minnas det bättre. Och det är det jag ska visa för er här nu då. Eh, så vi börjar med att göra en oval som är alltså själva eh, kraniumdelen av skallen, den runda delen av skallen. Och sen gör jag en cirkel här på sidan som ska föreställa att eh, skallen är faktiskt platt på sidan. Den är liksom inte helt klotrund. Eh, och Sen sätter jag ut ett litet kors här för att markera eh, vart käken ska vara någonstans. Jag flyttar upp här lite grann så ni ska se bättre. Eh, sen så drar jag ner ett streck som ska föreställa ytterkonturen av skallen. Då. Det här är liksom framsidan av huvudet och sen käken ner här. Sen drar jag en ögonlinje. Och sen en centerlinje i ansiktet då, så att ni ska ha koll på vart vi ska placera ögon och näsa någonstans. Glöm inte att pausa videon som sagt var som vanligt då och då om du tycker att det går för snabbt fram och du inte riktigt hänger med. Det jag gör här nu då är att rätta till eh, huvudformen. Eh, för att eh, sen kunna bygga på mer och mer. Det jag drar ut här nu då är konturlinjen för ansiktet. Så att jag ska ha koll på vart ansiktet är någonstans. Därför att eh, huvudet har ju olika sidor. Eh, ansiktet är ju framsidan, ska jag säga, och där öronen sitter är ju sidorna och bakhuvudet baksidan. Det är liksom ingen... Man måste tänka på det på det sättet. Eh, på ögonlinjen så, och centerlinjen placerar jag ut väldigt enkla ögonhålor och näshålor. Och även en liten mun där. Sen så börjar jag försöka att skulptera fram skallen. Och det här är alltså utifrån det jag har lärt mig av att rita av. nu. Liksom så, här. så att Jag har satt ut en liten boll där som ska symbolisera kinden till exempel. Och så har jag lärt mig det att kindbenet sticker ut på sidan av skallen och ganska långt bak där som ni ser. Och sen börjar jag förbättra den andra ögonhålan. Och Ögonhålorna påminner lite grann om typ solglasögon i formen. Och Sen så upptäckte jag att det inte var på samma höjd där så då fick jag rätta till och sudda. Var inte rädda för att rätta till och sudda era bilder. Därför att det, det blir liksom fel då och då. Men det går alltid att rätta till. Att rita är en process. liksom. Man bygger. Sen då, eftersom det finns ett kindben på ena sidan så måste det finnas ett på andra sidan och jag jämför höjden så att det liksom blir samma höjd på båda sidorna, på vänster och höger sida. Och sen så ritar jag ut näshålan då, som är som ett sneddat, en snäddad oval, liksom ett hål in där mellan ögonen. Och notera att den börjar under ögonhålan och slutar i höjd med kindbenet. Sen då fortsätter jag med att rita ut konturer och bygger mig sakta framåt till att få till en översäke. och Ansiktet är ju inte platt utan det är runt också där och det ser man här att det blir som en böj vid näshålan. Därför att riktlinjen är att om skallen har blivit bra så ser det ut som att den flinar lite grann. Alltså så här, dödens ...grin, om man säger. Då vet man att det blivit rätt. Så därför är det böjt även här under käken. den ni ser mellanrummet där, då, det är där vi kommer placera tänderna sen. Och käken sitter som på ett gångjärn, så därför måste det vara en liten ögla där. Som sagt, ja, glöm inte att pausa videon då och då för att kunna rita i Och Nu kommer jag flytta upp skallen lite grann här för att jag <laughs> räknade lite fel på hur hög den skulle bli. Um, ja, sen är det dags att fixa till konturerna på käken. Uh, och som ni kommer se sen i slutet av videon så kommer jag att rätta till det här en hel del. Därför att uh, när man sitter och ritar så är det lätt att man börjar se fel. Och då är det bra att fråga någon som man litar på uh, om tips om vad de tycker om bilden och vad man, de tycker att man borde göra annorlunda. Så jag kommer fixa till bilden lite grann sen i slutet. Uh, ritar ut en linjen mellan käkarna som ska vara tandlinjen, vart tänderna går. Och det var också en grej som jag upptäckte blev lite snett. Så det är också en grej som jag kommer eh, sudda ut och ändra mot slutet av videon. Men nu har vi börjat få till en hyfsat bra start här, om man säger. Eh, och Man ser ganska tydligt att det är en människoskalle åtminstone. Och jag ska alldeles strax dra dit lite tänder. Och det gör jag helt enkelt genom typ McDonald's-M-formade bågar som jag drar till. Och det enda man får tänka på är att eh, på ytterkanten, alltså den sidan som inte är mot käkbenet till här utan ut mot eh, kinden till, så blir det smalare och smalare. Så man ser mindre och mindre av tänderna ju längre bort de kommer ifrån den som tittar på bilden helt enkelt. Tänderna är inte helt superrealistiska men ja, man kan titta på en bild då, om man vill få till det ännu mer realistiskt. Nästa steg precis som i alla teckningar är att sudda bort de streck som man inte vill ha. När man tecknar på det sättet som jag gör då måste man vara beredd på att man ritar ganska många streck i början av teckningen som sedan inte ska vara med. Därför att de helt enkelt inte behövs längre, så kallade stödlinjer. Och det är absolut inget fel med att använda stödlinjer. Det är ett jättesmart sätt att lära sig rita. Och det blir liksom inte mindre konst för det, här, så oroa dig inte. Utan när du har ritat det här tillräckligt gånger så kommer du inte, inte ens behöva stödlinjer längre. Utan då kommer du bara kunna rita helt fritt utifrån huvudet. Och När jag ännu alldeles strax har fått bort alla stödlinjer som inte ska vara med längre så kommer jag att börja lägga lite skuggor på skallen då, för att det ska framträda en mycket tydligare form. Och Man ska få är liksom mer 3D-känsla. Om ni tidigare sett någon video med mig jag har skuggat så vet ni att det handlar om att ljus faller på skallen här då, och där ljuset inte hamnar kommer jag att göra det lite mörkare helt enkelt. Till exempel här då i ögonhålan och näshålan. Eh, där lyser ljuset inte riktigt lika mycket på vår skalle. Därför så gör jag det mörkare där. Så att det ska liksom bli mer djup i bilden så att den ser, känns mer tredimensionell. Och sen så även på sidan så faller det inte riktigt, mycket, li, riktigt lika mycket ljus eftersom ljuset jag tänker mig kommer från vänster här då och lyser på ansiktet. Därför så blir eh, sidan på skallen här Lite mörkare helt enkelt. Och som ni märker så gör jag om det här ett par gånger därför att eh, det blir fel. <laughs> och Det blir det ofta när man tecknar och då får man helt enkelt sudda. Eller i mitt fall backa då, om man använder Photoshop eller annat datorprogram. Ehm, och Jag börjar först med en ganska ljus skugga för att sedan bygga på mer och mer. Därför att ju längre bort från ljuskällan man kommer i bilden desto mörkare behöver det bli helt enkelt. Ehm, och det här jag kan ta lite liten och lite funderande. och Om man vill så kan man gärna titta på en bild på en skalle där någon lyser på en lampa. Så att man får mer tips om hur det ser ut. Eller så kan du använda en boll som referens. Lyser på en boll och ser hur skuggan faller. Eftersom skallen är hyfsat rund så kan du tänka på det. Nu börjar vi alldeles sex komma fram till det jag pratade om förut. Där jag kommer rätta till bilden lite grann. Och då har jag snabbat upp hastigheten för att det inte ska bli så långsamt att titta på. Och Det jag upptäckte, som ni kan vara medvetna om, det jag upptäckte var fel. var bland annat hur liksom tandraden går. Den är väldigt, väldigt sned och konstig. Och sen så upptäckte jag att käklinjen blev alldeles för rak. Så jag kommer liksom spetsa till hakan lite grann på vår skalle här helt enkelt. Och sen ritar jag till lite detaljer här, lite sprickor i skallen för att den ska se lite mer eh, häftig ut. Och här kan man ju hålla på hur mycket man vill och lägga på hur mycket detaljer man vill. Om man vill att det ska vara mer liksom yta på skallen eller man nöjer sig med streck och skuggor. Och sen kan man ju även bygga på skallen då om man vill att det ska bli en läskigare bild av den. Lägga till lite ögon eller annat blod och kanske ett ljus uppe på skallen som smälter och lyser. Men vi ska nu alldeles strax då, se vad det var jag rättade till. Eh, eh, det jag visar här lite snabbt var i korta drag vad det var jag gjorde. Först en boll som jag skar av på sidan. Ögonhåla, näshåla, eh, kinder, Översäke med små tänder och en undersäke. Jag gjorde en öppen här då, på en lite mer slarvig skissbild här för att visa vad det var jag gjorde. Ehm, ja, ehm, glöm inte att pausa videon vid flera tillfällen. Och glöm inte att du även kan spola tillbaka och titta om delar. Liksom så här, om du tycker att det har gått för snabbt fram. Ehm, så det är det som är det fantastiska med Youtube. Då är det bara att spola tillbaka, fram och tillbaka. Ehm, och om du har några frågor på något specifikt med hur man gör för att rita skallar då kan du självklart lämna det som en kommentar på videon. Om du har någon fråga eller fundering. Om du har något som du vill att jag ska ta upp i en kommande video. Något du vill att jag ska rita. Så kan du också lämna det som en kommentar. Så ska jag försöka fixa det så snart jag kan. Jag kan inte lova att det blir direkt. Jag håller på till exempel på att jobba på en video om hur man gör ödleskallar. Inte skallar utan um, krokodilbebisar heter det. Nu blir det helt fel. och Det är ett request som jag fått från en tittare. Så den kommer komma inom kort hoppas jag, få till detta. Men om du har några frågor eller några andra funderingar så lämna gärna det som en kommentar här på videon. Så svarar jag. och så Antingen om du har en fråga så löser vi det. Eller om det är ett request du har så ska jag se vad jag kan göra för att fixa en sån video. Här ser ni att jag fixar till eh, käkbenet då. Som sagt var. Jag skrev också upp här att glöm inte att putsa på bilden tills du är nöjd. Och sen så upptäckte jag även då att det var något problem med eh, tandraden. Så då fixade jag det också. Och sen blir bilden i alla fall hyfsat bra. Eh, ja, det är alldeles alltså dags, dags för outro-skärmen. Ha det så bra allihopa. Vi ses i nästa video. Hej då! Tack för att du tittade på dagens video. Om du hade nytta av den får du hemskt gärna klicka på gilla-knappen. Om du gillade videon tillräckligt mycket får du hemskt gärna prenumerera på min kanal så att vi blir fler och fler som lär oss att teckna tillsammans. Om du vill titta på fler av mina videos så finns det länkar här som du ser. Det är bara att klicka på. Om du har någon fråga eller om det är någon video du vill att jag ska göra i framtiden, lämna gärna det som en kommentar här under videon. Annars så ses vi i en annan video. Ha det så bra, hej då! Ja, hej kisen. Ja, vi ska snart åka till Stockholm i Stockholm ska jag försöka redigera videon. Ja. Men ni har fått massa mat så ni klarar det tills imorgon. Ja. Eftersom du redan smiter får vi väl säga hejdå snart. Ja, vi säger hejdå till tittarna. Hejdå! Hej Hejdå! hejdå.